Blah. What the hell, father? What the fuck så alltså där för? Helt random, var stod helt mitt uppe. Jag tog av silencen på sin M4. Give me a fucking time machine, Sam. Den är i den här. Ja, en är vid bil. Och så överlever han. Bra av er, korta. Där han hoppar ner. Du träffade inte ens Ace! Du träffade inte ens dig.